gigabyte och ram. Det är så väldigt, allt kan komma fram. Har munnen tält och det spyr ganska boj. Tekniker är mot lov. Men allt av löv och aina DVD. Och sånt där glädjer med. Tälta jag för när. Men ute stort jag gilla. För första knöten här. Och nåden nyss passera. Tälta med vibe. Som lever 1000 gigabyte. Men ute stort jag gilla. För första knöten här. Och nåden nyss passera.